Domaren Louis første dommer Geir i Brekne, andre dommer Johan T. Heinesen. Som mannen i det Philip Flay, nummer 6, Nils Niklasen. Nummer 8, Roe Helse. Nummer 12, Rasmus Hoff. Nummer 11, Sone Jon Pedersen. Nummer 16, Johanna Elisson Wang. Nummer 18, One Jakobsen. Libron nummer 2, Hjalmar Johansen. Og velger Christian Mikkelsen. Lige Charles nummer 1, Oskar i Herrestående Weier. Nummer 3, Olaver Jensen. Nummer 6, Heitor Andersson. Nummer 6, Nils Erik Andersson. Nummer 8, Inge Åle Jakobsen. Nummer 11, Jan Weier Simonsen. Og Libron nummer 2, Jan Peter Stolko. Og velger Reiko Petrovic. Hjertelig velkommen og Johan Tyst. Så fyrir vi klart at byrja fyrra FN-finalene tja mannen mellom Fleir og SOI. Leikerne og alle kommer av Vatlen. Da vi skulle byrja. Berur SOI vi skal börja desten. Nummer 3, Olaver Jensen, for at servakten i gang der. Det gjør han nå. Flere enn gåen, alle meisen en gå mottøkker her fra SOI. Sone Joel Pedersen skårer første stig i det, legger flere av 1-0. Nummer 6, Flay, Nils Niklasen fra serva. Gå serva fra honom. Det er bedre å stå kontikker mot dem. Så Flay. Rasmus Potts slår ned om. Det er godt smash, men det er resten blokka. Og så 2-0 til SOI. Smash fra Oskar i Heraldstå Weier ved blokka. 2-0 til Fleir. Og til nummer 6, Nils Niklasen i 8 server. Han tar for lengt, så SOI kommer i stigatallene. 1-2. Ikke med serveren fra SOI. Så Nio vil blokke. Nei, han fjerner da ballen ned i gulvet. 3-1 til Fleir. Det har vært nummer 18 til Fleir, One Jakobsen i server. Og Østner går mot det her fra Sona Joel Petersen. SOI skårer rett av stiget. Så det var 3-2 til Fleir. Som server fra SOI. Fleir stories der, der var Sonny Ole fremme i rom. Oskar Heraldstå slår han for SOI. Richard Fleir. Blokka. Han lever den. Og så kiksa det til Oskar Hevingi til han og pløy med fingrene her. 4-2 til Fleir. Det blir Sone Joel Petersen, vi skal se hva. Og for en lete. Så er det bare et stig av måned. Så det var en 4-3 til Fleir.
Oskar og Haraldstov og server. Og kjenner vi god mottøkka her fra Fleir, Une Jakobsen, først Hammer Alde Hassan, så Jaunleiker 4-4. Sånt nervøs början halde jeg fra Bavan Leon, men jeg stender sånn det er nekve på spill. Oskar Haraldstov og server. Väl slige her. Ja, Johan Arna Vank. Lägger efter Fleir 8. 5-4. Nummer 2, Rasmus Potts, server og innete. Nekver avprovokerer feiler her fra början. Støvan 5-5, men det fra Bavan Leon. SOI beservende til Nils Erik Andersson, Lisje Berns SOI. Slier. Og så SOI. Og vel smasje av Rasmus Potts. 6-5 til Fleir. Roy Hetsi av serva nå. Teitur Andersson i smasher her. Så i färre möjliga träd. Att det är Teitur. Ganska lägga högt tjano, men han färre lika väl takt sig upp och storspalt på nio mot gallen om. Och då får Fleir spelaren inte just vi. Jaunleiker 6-6. Så då nummer 9, Inge Ole Jakobsen ska serva. Ser det väl spalt där och Fleir lite gott allop. Gott plats ute till Una Jakobsen och han gör sig sen dalt att slå bollen i golvet med i backlinjen. Fleir att 8 6. Så då Johan Arne Vank. Teitur vi blockar. Blockar Teit Andersson och som lastna 8-6 till Fleir i första setet. Johan Arne Ellison Vank server atter. Då server gott trust och mot backlinjen är det Teit Andersson som över släger för neck från alla spelen till SOI. Så det Fleir och Jakobsen och atter slår han väl ut matchen och till mucho 6 till Fleir. Och så blir vänjaren till SOI, Raiko Petrovic om timeout. Fleir finner gärna Gabriel och där vi 3 mot stion mucho 6. Och det är ett timeout och står nu 6 mucho. Det har vi Johan Arne Vank för att serva. Så tror Fleir kan inte bara lastna. Det gör det för inte. Väl Lisi av SOI-lin och lätt handa bollen fjärra. Så är det 2 stiga mål med Shea Nuccio. Här var en Jadamon, Olavur Jensen om man att serva. Och för nätet. Sen lägger serverfinder. Här från början. Det är från Bavan Leon. Efter 3 stiga mål med Tucci Shea till Fleir. Nils Niklasen kör sig till att göra serva. Och då serva från honom. Och Esnia Michelin går SOI-lin och där Oskar och Haraldstov och Jan Peter och Stanton efter samma bult i här. Och det enda vi att Fleir vinner stiger och Ötjurlastarna 11-21 nu. Att det är Nils Niklasen här. SOI.
Tighter. Very block over. Gott very spel från Flair. 12-tjej. Som säger man från Nils Niklasen. Han tar för lägga längt. Ja, för en servofiler här. 8-12. Alltså Flair 8 vid 4 stycken. Tighter Andersson. En av yngre spelarna vet någon. Nu är han gammal. För jag servar nu. Rasmus Potts vid blockover. Daften lever in. Så Esri här. Gott smash här från Nils-Erik Andersson. Mucho 12. Tighter och servar in för sätt. Rasmus Potts lär han och det gör han äckliga väl. 13 Mucho till Flair. Flair tycker väl mot här, så är det Sonio. Nu kör upp till andra och hälsa, men så gör tämmer allt halt att det. Och smash för Oscar här står, men att tycker Flair väl mot det. Och ser det väl sli här. Ja, Nils-Erik Andersson en affär. Touch och Troy. Det är outjust. Det mesta som han vill finna. Så är det. Så är det nummer 11 Jon Vaje Simonsen, yngste spelaren av Vätterlund, 15 år gammal. Flair till Grantan, Rasmus Potts. Till Fjörstan Tuccio. Flair 8 vid 4. Sonjo Petersen. Till så förklarar han att säga vad här. Känner det Michigan här så länge ska ta på nästa bollen men tar för sig bättre honom. Det är så Oscar här står. Flair för att ta bollen. Rasmus Potts. Blocken i fyra. Så det är så. Det så tar vi det så Michigan här och så länge två för det. Så det kan åtske bollen vi där var vi gör här lötna. Och vars kurs för att ta händan. Så Nils-Erik. Flair för Fätranen. Och så är det Joey Hens i outcher handan bollen. 15 toucher kanske skärda mest. Polera jag fotbollsspelare än i hela finalen men hårdast allt nu så säga att det är Flair som kommer väl bättre in i det första sättet. Och 8 vid 5 stycken 15 toucher. Serva från Sonjo Petersen. Nils-Erik, smash. Tattar ner någon och det är via SC-hallen och så puxlar domaren och han säger att Flair spelaren här var hinner med in nätet. 4 stiga Mona, 11-15. Oscar Harald står och vajar att serva 4 SC. Vi ser domaren inledningen ute, han är ute. För de söjer linjerna 16-11 till Flair. Rasmus Potts servar. Rasen för ut. Så vi har nämnt jag iske och nyer, men Neckfer serverfiler här i första sättet. Tal 16. Det är så Tighter Andersson som smashar. Flair för Petra som bollsmål. Roger Hense i blockover. Det är så SU får det Petras ner. Nej, tänkte vi att Flair outgör Jan Arne Wang ställer fram vid nät. Trustran i golvet. Seichan 12.
Det kommer fra Joa Hintze. Og serveisene. Eidur Andersson. Litt grann teknisk lia oppom Fleirblatchen. 13-16. SU gjør en utskifting. Spillende vennjeren Rajko Petrovic kommer inn for Jon Veie Simonsen. 44 år gammel inn for 15 år gammal. Så gjør SU en utskifting. Upp for Jon Veie Simonsen. Innkjøm nummer 20, Rajko Petrovic. Spillende vennjeren til SU, Rajko Petrovic. Vi nekvar under ved finalen. Så Bruksleid dommeren, første færre gang til, Inche Ole Jakobsen sier at i SU. Asmus Potts, SU. Hedge Andersson, Sverre i Blatchen og i Galve. Det er gode reaksjoner vi har her fra Heidi Andersson. Så vi skal måne nå, første seitjan. Flere byr om timeout. Så tänker Flöjs ett sista timeout och så var det Seikan Fjursta. Vi deliver flere veri om og nå, men det skal ulla lite til at SU kan grävas in att det sättet det kanske snurrar lika det kommer av avmarska tekniska fejlen att det är rättliga neckför från Bavon. Vi ser Inge Jakobsen. SU är färdiga, nej, fler jag tror hända bollen i väst. SU är färdiga i rummet det gör där. Och väl smashar av Una Jakobsen. Så flere at råda i 4, og Atjan Fyrstan. Jon Arne server for flere. I kommer til Erik Andersson flikkvande, en god smash, men en god mottøkker hinne med igjen. Det er så Teiter. Og så flere. Og her er det for Boboslag. Flere SU vinner dette stiget. 15-18. Der skulle til at Sanna Sønnøker stig og Real nå. Der skulle ødelig svære at det er i første settet. Det her er Olav Jensen som skal serve for SU. Som jo, men Jan Peter Stanken er lyset der. Vi kommer så til Erik Andersson i en supersmasje. Og for å ha det fætast ned. Fantastisk vel kjempet her av flere linjer, så får han da ballen spille etter. Oskar. Så er det flere. Asmus Potts. Og i nede. Som la ikke vel. Så er det bare 2 stiger måned. 16 matcher. Flere 8 av i 2 måned. Da vil Olav Jensen. Heiter Andersson og vinner et stig til SU. Jeg hadde Anders Batse Heitan og vunnet flere stig for SU. Så sørste møtene. Et stig av måned. Seichan og Achan. Så fikk vi veldig spenning i at det er første settet. Olav Jensen og serva. Og serva fra næstene. Og i hense slag skjer det hardt, men fantastisk vel til måte av Jan Peter Stankon. Heiter Andersson. Så flere. Blockover. Lever enn i flere hovene. Det er slige av Ola Jakobsen, men det er Jan Peter Stankon her. Heiter Andersson, og en affær, avgjørende affær i SU. Likla spiller den tja. SU er så løtene her. Achan, og så det Eisne Rosa, Liper den tja. SU Jan Peter Stankon som nå virkelig affær græver de fleste bøttene der oppe som flere smasher i hinne hovene. Nu Jan Achan. Achan.
Så vi klarar för gång dator. Oliver Jensen ska serva. Achan. Och för neta, jag nettar för nekt för serve final här i första set här kan vinna set. Nils Niklasen har serva för Flair. Och tar han färda och han får ut. Efter en servefiler och det är inte evast då att här får jag ta sig om att Favon Leon tar vi få en stäck att han har första set i och med att det är mover närmare. Serven Nöjchan. Teider Andersson. Och jag såg att säga domaren SOI till rätta stige och så är SOI alltid om inte Tedjefile för fest och fer och jag som sett någon av 8 vid 1 stige 20 Nöjchan. Det var väl SOI som vi har haft att veta spel i dessa systerlötterna. Teider Andersson. Rasmus Potts kommer här. Och så är han i golvet. Nylest 20-20. Det är One Jakobsen i servar. Erik vill blocka över och kan så fantastiska väl teacher av Olav Jensen. Det ser Erik från träet. Tar ledden färra. Väl Lise av Ona Jakobsen. Plockar sig ner i sista löta. Och så är det att det fler som är 8. 21-20. Ona servar för fler. Och jag snäller för upp. Men där väljer så att här kan det sista löta. Och kommer Rowe. SOI, det ser Erik Andersson. Ramlar han i golvet. Jan läker efter 21-20. Så är det Rajko Petrovic. Spelande vänjar in till SOI. Vi ska serva. Blocker för här. Flöjr ena på träd. Rasmus Potts. Så SOI. Oskar. Här har stått sländen i rum. Det kommer Rowe Hensen. Avblocken. Där får tidigt färgen av honom. Rajko till Nils Erik Andersson som vinner att stiga 22-21 till SOI. Rajko Petrovic servar. Där kämpar här Olav Jensen och Fätta som Darsman. Nils Erik Andersson slår han. Så kommer fler här. Slår harst, men i halvtid han som bollen för ut. Tajeran, han är 8-4. SOI 8 vid 5 stion. 23-21. Så kan jag säga om det är akkurat jag har tänkt sig att det är annars fler som stora pastor som jag har sett någon där av 8. Men SOI har väldigt svär att det. Rasmus Potts. Ja, där ger han häcknesliga blockeren till SOI vantar ett hardt smash, men han styr han bara spek till nu. Blockeren som alltid ska detta nu golvet bara ett sliga målet. 23-22 till SOI. Fler ska serva nu. Sone Joel Petersen. Över nätet. Så över SOI 2 setboltar. Här är första setet. 8, 24, 22. Vi har väldigt höjliga nekva seriefiler. Och i första set är enkelt att köra skruvar ner till mål lite om tar touch eller mer än till. Oskar i här står. Man fixar här så flera motöknar som Rowe här. Slår han har blockat över. Ettla föran i nätet. Och ettla föran är det SOI som vinner första setet 25-22. Efter det här är nej som är 8 stora pass är setten då. 1-0 till SOI och i setten. Leder från SOI 25-22.
Så för linjen komma in att rabatten. Vi får att börja på andra sättet kvar löta. SOI 8-1-0. Här vann första sättet 5-22. Det blir Roy Hense, vi skal se alt I gang der. Ser gå serva fra honom, mest var ikke mot Teitur Andersson, og Teitur kommer her. Lykker vi at skåre første stiget, og Teitur gjør han næstene. Storpostberøring her, ja, flere linjer. 1-0 til SOI. Olav Jensen, her var det til SOI, vi tror ikke han nå, for jeg ser hva nå. Vi har spalt her av Fleir. Vi kan oppføre mine til Jan Arne Wang. Vi slår han I gulvet. 1-1. Jan Arne server her. Teit Andersson som skårer I next day for SOI I første settet. Etter SOI her. Oskar her har stått. Och smash men det är akkurat och lätt. 2-1 till Fleir. Det Oskar här har stått. Smashar väl, mest väl mot teacher och Fleir linan. Nils Erik Andersson, den går smasher. Rasmus Post, vi har går mothugger. Så brukar domaren för nedfeile mot SOI. Stövan 2-2. Och så SOI kör det åtta vi setton. Första sättet 25-22. Här är det så nummer 6 Teitur Andersson server. Vi ska gå mothugger här. Latspel tja Nils Erik Andersson och trysta handaballen I golvet. 3-2 till SOI. Teitur Andersson. Då var det servösna. Det var väl lagt trust av Fleir linje. Och ett som lastna 4-2 till SOI. Vi hade att hålla en löte att vänta servingarna igång och I första sättet kommer sen trillvant I utspel så som så. Men ta alla ifrån I allt var att för alla kvart en 15 match eller vad det var så tog det time out och så gärna hade du se rätt gott ut så där man. Det var så mindre gott så var för och längt. Nils Niklasen, det ska dra server här. Rajko Petrovic vill blocka över, men tar får spel I långt efter oss I halva. Så smäcker Nils Erik Andersson till och I blocken och där SOI Ferstie. Där öcha 5-3 här I hörna sättet. Och där 8 vi en sättet vunda första 25-22. Rajko Petrovic var där. Det var Sunjo Petersen. Det är största som brottnar ner mot Völnon. Och här till Olav Jensen nedfeil. Vi ska lyfta något fatt I Bakkarslandet. Och så tänker vi nu I nätet. Fleir Ferstie. 4-5. Ole Jakobsen gör sitt drar servan. Och han hälsar in det. Det var något att täcka. Oskar här står vi blockar över. Så Jona Fleir till 5-5. Ole Jakobsen. Fin serva från honom. Vi ser Erik vid blockar. Oskar Hellström och Patronons. Olav Jensen. Och väl slige här av Nils Erik Andersson. 6-5 till SOI.
Oscar och här står varje server här. Jag så fler. Så det är inte längre men där får så om att Jan Peter Stankon och Oliver Jensen. Så kommer smash fra. Jag ser med där är Eston blocka into Ole Jakobsen med blockover och fler Jaunar till 6-6. Så det zonar ju Petersen i reserven. Vel. Det ser Erik smashar. Vi kan fram mot och över ut. 6 lesser. Peter Stankon för handa Barsmuron. Rasmus Potts slår väl för SCN Fatron och så jävla kämpa här av Jan Peter Stankon. Rasmus och John gamla dagar. Så checkar så väldigt smyra fler Jaunar till Shay. Rasmus Potts ser fyra fler. Andersson, han räcker han skarpt och så är flera 8 tjej. Rasmus Potts, server. SU svära på ena vägen efter. Inte Ole Jakobsen. Spärrjatta så jag lägger 8-8. Ser Jon finala vid den vi där. Första sättet vann SU i 25-22. Där check. Ser Jan Fyrse och här Gerda. Punkt Eisen Jan Fyrse 8-8. Inte Ole Jakobsen i serven. Då Jensen. Med blockover. Goda blocker härifrån. Spännande vänner någon Jakob Petrovic. Mucho 8 läser. Efter inte Ole Jakobsen i server. Fix där. Ja. Nils Niklasen hevar någon tja fler. För Anna Bolten i rum och här var Isleir. Serving gunner. Jan Lager. Nucho. Roy Hansen. Server för fler. Och i nätet. SO Jatrata, Nucho. Det blir Oliver Jensen. Ska serva för SO. Då serva. Det tar tatt ned på momentet ett stämmon. Så fler ända på träd. Och har vi blockover. Ole Jakobsen är blockover. SU 8 vid 5 nu. 11-0. Och ja. Gamar inte vänjer han och fler. Christian Mikkelsen som ber om timeout. They take a time out och står han Mucho Edlund. Oliver Jensen som klarar. Ole Jakobsen är åtta blockar och åtta stenter. Reiko Petrovic här. Det är en möjlig hövspelare i 2 meter. Klarar i blotchen 12-0 till SU.
Olav Jensen ska serva. Hansen för längt. Hansen för längt. Två månader, 12. Johan Arne Ellison Wang. Och så var det honom. Oskar här står som är. Lockauer, jag ser domarna. Stiger fair till SOI. Nedfeiler alltid fra Flay. 13 touch till SOI. Teitur Andersson och serva. Sunio, där kicksar är timingen. Kicksar. 14 touch till SOI. Många väl just serving samstundes strujast flerspelare i att få spel i att köra. Teitur Andersson. Och så han lyckas vi att edge där vi jobbar för net nu, men flerspelare har fått honom vi att vinna på stigen med att det är klar serving gunner. Det Erik kommer här. Och så är det otroligt häpen. Bulten kom till Chef Maja Karlsson och gjort en slam och in ett och Bulten var helt över hina så inna. Men lyckas lägga Tyroi och SU Lenon har tagit att stiga här. 15 toucher är där nu 8 och där är SN 8-1-0 i seton. Och det här är Teitur Andersson vi ska säga för träd. Det är för längt. 11-15. Det var Nils Niklasen och Freja Serva. Kim Servan från Nils och för nätet. Som sagt, i löt med rättliga som inte rycker och fler linnon. Rajko Petrovic servar här. Rasmus Potts. Går för att vinna häntan. Här sänder Sonny Joel Petersen klarar. 12-16. One Jakobsen ska serva. Och en god mottøka och Sonny Joel säger tack för det och slår handa bort med golvet. 13-16. Långt skott flåbotten. Det är väl till än att väntas ner sätt någon. Ta så vitt att nu serving Gajera och i första set där det var väl att han för det. Så skall fler till att lyfta spel just här. Inte Oskar här står. Och han vinner bollen rätt. Sejan 13 till SOI. Oskar, vi har alltså då. Serva från honom. Flay vinner handan. Roy Hentse. Trustia månader för Sejan. Sonny Joel Petersen för de andra serva. Så Nils Erik. Och slärar då i platsen. Och Eudom Achan Fjörstan till SU. Utskiftinga SU Linon ut för Nils Erik Andersson. Inchemor Fjörstan. Görstor Johansson. Så fänger vi alltid yngsta spelaren överhuvud. Vi har spawn hopp någon in av vattlen i den för att serva nu Görstor Johansson på 14 år gammal. Vi 14 till någon Arichn nästan. Då servar från Görstor. Roy Hense. Jan Peter attiverar han där. Och teacher mot Nekron. Ska här stå och slära han. Så det Flage. Roy Hense. Attiverar Jan Peter där. Teitur Andersson. Och det ser domar. Nästan Baltren är inne. Nöjtjan Fjörstan till SU. Och attiverar Fischer Mikkelsen. Vänjar in tja. Flage om timeout. Och sista timeout har ju man där så röpt efter spelaren om färger Geister nästan ner
Per Geistrin att det går sportiga spelare där och vi resten tar så vi står en bokstav i lötna. Jag vill ha där att vakna och det ska. Det ständer rättligt kött och att som nämnt Sörvingar kanske kommer som desperatliga in i distan men klarar oss att vänta första setten till att vinna att 25-22 och så gör ni alltid det här spalt rättliga väl. Det är 8-9 första. Lötna vänder allt att det ska vara att ta rätta sätt i isen. Utskifting av flere linjer, så synes jeg vet for første ferie til. Kapten Høgna Viderø kommer inn. Han kommer inn fra en annen kant under Jakobsen. Gjørstor Johansen av serveina fra tredje. For Esøy. Atter server han vel. Resa blir vel spalt av flere. Litt av ballen opp til Johan Arne Wang. Vi avgjør han. Kontant. 15-19. Rasmus Potts av server for Fleir. Oskar Gerastova kommer flickvande och slår den bollen i golvet. 20-15 till SOI. Att utskifting av SOI Nils Erik Andersson kommer in att och Görstor Johansson för ut. Nummer 8, Inchi Ole Jakobsen av servan. Så Fleir, Rasmus Potts. Det tar till Andersson. Vi blockar över och kan så få ta Fältsson ta få i rum. Så Fleir. Vi gör Arne Slära med tight fight. Jag ser Ötlund serving ner. Lägger Esnevel. Jag försöker kan Fleir som vi här nu. Rojense och Slära golvet. Väl spalt. Pura upp på John ut i vänster. 16-20. Roy Hensen sent klarer. Får se vad fan nästa. Kaj Andersson. Vinner att stiga och i platsen och i golvet 21-16 till SU. Olavur Johansson säger man nu. Där är Sebastian vi. Han är ivrig av flera hållna. Det kan vi i foten om Nils Niklasen. Valbjerke här. Flera färre mållägga att säga att. Roy Hensen centralt i rum. Så är det Essoy. Det kommer Teitur Andersson och han knallar han i golvet. 22-16 till Essoy. Fleiri viewskifting ut för Roy Hensen, Ingemar Jens här i Bollstad Mortensen. Olavur Jensen. Och Motogan kicksar Chafley. Essoy Bailakos emot att vinna andra sättet och så gör det så är det 8-2-0 i sättet. Och det första sättet 25-22. Olavur Jensen är från träet. Essoy 8-3-16. Skulle få sett på det. Nej, det ser inte ut. Vi har blockat här. Fler tycker att stiga. Sejan 3-20. Johan Arne Willesson Vank. Så var det. Oskar Herastova. Slär han i blocken och ut. 4-26. Essoy smäckfullt av sättbollen nu. Möjliga att lägga sig 8-2-0 i sättet ner i för FM-finalen. Och tar vi Teitur Andersson ska serva. Och serva från honom.
Rasmus Potslära, men alltid han för ut och där ger han SOI. Läcker sig 8-2-0, vinner andra sättet 25-16. Vunnit av första 25-22 i halvtid efter sätt mot hver omgång till Negarive. Servingar väl stärskare från början. Og jeg skal hente akkurat av flere linjer og der skulle svære atter til at SOI tidsstaver inn i en gåere rytme og sine spillerne vet hva der skulle gjøre og så gjøre med en tids mer ørskjemla ivrig av flere linjer. Så för att få linjen efter måste börja trea sättet. Och det är alltså SOI som är kall som måste vinna förra FN-finalen. Tar jag 2-0. 25-22 och 25-16 sätter slutning här till. Och det Oliver Jensen hevar in till SOI ska sätta det igång. Och Jim vinner finner sig här. Och SOI tar börja här. Det släppte och tar som är klar. Rajko Petrovic spelande vänjaren uppe i platsen här. Jag håller var samman vid Oskar Haraldstova. 1-0 till SOI. Oliver Jensen har servat ena från träd. Sunil Pedersen. Oskar Haraldstova slår väl. Nästan väl till emot i Raflelinon. Och så välsliga av Roa Helse. Börjar när går mot upp från Hjalmar Johansson. Där vi Roy Hens i Archeranda bollen. 1-1. Nils Niklasen har servat för Flair. Jan Peter är här. Tider Andersson. Så vuxla domaren stiger för livet till SOI. Nedfeiler halvdian vuxla för emot Flair. 2-1 till SOI. Tider Andersson servar. Får där färdra honom. Nej, det är där Richard Sunil Pedersen Hjalmar till 2-2.
Go i Hense, den klarer bollen nå. Så Essoy, Erik Andersson. Og han inne i Asenbalteren, 3-2. Det skal ikke ligge her ivrig av flere linjer. Først skulle ta den av balten. Han til å ta. Serving Garotta, spelande vänjaren Rajko Petrovic och servar nu. Så byxlar domaren. Dubbelt slä i SC-hållorna. Stiger för livet till fler, 3-3. Sunni Joel Petersen. Serva. Og kan få det fælt nå. Ja, det gjør det. Vet kan til noe med at snudde der her. Det kommer flere Rasmus Potts. Slærer nå i gulvet. Flere nå 8. 4-3. Sunniol Petersen ena fra træt. Atter om VS nedkanten. Och så kommer det att fram här så det är så som det ser Andersson slår väl tror jag finns ju upp att det här av Sonajol det var högt vidare i final room och så Ole Jakobsen att det kommer fler Rasmus Potts och över det bollen kvar för att ta händan Olav Jensen till Nils Erik Andersson slår han att det sänder fler i room och så här släcker upp i nätet och här ständer nummer 16, Johan Arne Elisson Wang klarar trösta bollen i golvet, men så är han tyvärr kommen skraft 9 reisende. Jag vet inte om man kommer samman vid samman vid Inka och Ola Jakobsen. Det kan hända här, men det är han kommer av fötter efter så det ser gott ut. 5-3 till Flair. SC8 2-0 sett om annars. Sunni Joel Petersen, server. Fina server som han kommer vid. Oskar Hallstå. Och atter, nu är det Sunni Joel Petersen som offrar sig här ivre. För Petra som ballen för fiskan upp. Och en vanlig hävning här. Från SC. Olav Jensen som annars är spalt i all. Så Lidjas har ut tropläggare här. Och inte så god löta från SC-linjen om igen. Fler ganska... Bia Lidja shot Taimon och Rajko Petrovic han tycker avlängarna av Taimon och blir de timeout. 6-3 till Flash. SC tager timeout och ska vara med 3-6. Alltså 6-3 till Flair. Sunni Joel Petersen ska serva nu. Det är nog den fjärde servan från där. Att det är en god servan. Det är Trista SLE. Heider Andersson i rummet backersleie. Så Flair här. Rasmus Potts. Kaotisk där i SLE någon. Jag får stanka lite upp när man sitter ner. Och väl vars fyra här. Ja, och Ingola Jakobsen. Ensamatler central och blockar. Två månader, 4-6. Fler av ett timer. Oskar och här står. Rasmus Potts där han vi blockar över. Högne bitar för färdra honom. Atter över Rasmus. Så SC Olav Jensen här här till Erik Andersson. Vi blockar över bollen för ut. SC tar stiga. 1 månad, 5-6. Så Oskar i Haraldsståen. Avförgjort. Fler. Butcher. Toyota Shefim. Men
Det SOS som rådde vi 2-17. Vunnet första 25-22 och sedan andra sättet 25-16. SOI, med Erik Anderssons läraren. Ser jag väl fiskar upp här av Hjalmar Johansson. Liper in och tja Fleir. SOI genom att träd till Erik. Och hälsar för Fredolekt. Men jag ser dem det. Jag ser att Stig för över till SOI. Ute ved balten så i Øtlandføren så vet jeg ikke at de den fire. Det kunne jo se nok slengt vekk, men det var ikke en ivast at han var utenfor det. Det lykker mye, et sted måned. Olav Jensen til Heid Andersson. Og Assen Balten fra Sørud. 8-6 til Fleir. Høgne videre, sier man for Fleir. Og han får akkurat og tom søylinna. 1 stig av måned. 6-8. Fleir spiller 8 ved en hånd. Her blir Inge Ole Jakobsen. Vi skal se hva for SOI. Det kommer se hva han och det är Roy Hensen som är uppe här med bollen för ut och så Jaulager Nucho. Det är 8-8. Och där blir Inge Ole Jakobsen ena från träd. Det Erik Andersson, det blockover. Väl stay för han får faktiskt i lete, men skulle han inte färga nedkant i rum så vant jag att Johan Arne Ilsson Vanke i steg här och blockarna balten. Fler tycker stiger mot 28. Det är Andersson, slår han ser väl. Jalla Gratter, Nucho. Olav Jensen i serverna. Roy Hensen. Fått fædra. Nei, det gjør det ikke. Flere 8, Tucci. Det er en avhvert løta her og i linje tidligst er at skiftas om at få stigene. Spennende om Anna Lie kan samla seg nøkker igjen. Det er også Nils Niklasen skal gjøre rundt i serverna. Han tar for ut. Jallager. Tucci. Heitor Andersson server for SOI. Roy Hensen vil blokke over. Så det SOI 8. Reiko Petrovic alltid har spalt vel siden han kom inn. Det er steg 4 nekv. Det er oppe i blokka. Flere kjenne utskifting. Det er Clement Isaksen. Vi kommer inn for Nils Niklasen. Så det er flere utskifting. Opp nummer 20, Clement Isaksen. Och uppgången av tjejen snittar sig. Rowan. Så det är så. Oskar vid blockover. Oskar här står vid blockover. Jallager 1-2. Spännande. 3 set vi det här. Fler skal välja ströjas för då om Distren ska hålla fram. Vinner SC att sätta sig ut Distren. Leeward har gjort att 2-0 i setten. 25-22, 25-16 mål där första och andra setet. Det är Roy Hensi och servar för fler. Rasmus Potts lärandan får där färdra honom och färdliga kämpa här av SL någon Oskar här står Jan Peter Stankon. Och ta ända vidare vinna alla stiger. Det man ser akkurat mer det som success prize ner SL är en geister en vilje som är i öppna för ett steg kanske 2 hackar än det som vi när man ser från fler här till det. Men det är omgång bort färra och där får färra nekvar som man kanske helt vara färdig. Det var så en minnegålserva från Reiko Petrovic, Jan Gratter 12-12.
Sune Joel Petersen, ser man. Det ser Erik Andersson, men en golden smash. Sune Joel Petersen sitter nere för att spela bollen spelar till höger vidare kvar i rum. Så SU igen för trätt. Går som ner. Oskar Haraldsson och slår golvet 13-12 till SU. Oskar i Haraldsson. Flere Jaunar til 13-13. Jonar gjelder sammen. Oppi her. Så Rasmus Potts. Så er det for Flere. Det ser ikke. Slår vel, men ser vel til mot her av Roa Hensi Esne. Her kan vi videre ved blokka over Skongres rett og fram, og til Inge-Ole Jakobsen, som er sterskere her. Vinner han av bollen, 14-13. Til SU. Utskifting av flere linjer. Den kommer One Jakobsen etter. SU skifter reisen ut. Det ser Erik Andersson for ut. Den kommer Gjørstur Johansen at serva. Det er 14 år gammel. Ja, vi sender langt 1 meter og 46 stykker, så han kan växa väl att säga. Tror Sean det väl i floppalte. Gå serva från nästa. Här är det så. Flere och Jaunar. Och att det är Johan Arne Ellison vank till 14-14. Det är då att den ser kriminator Göster Frudatter och SL-linon. One Jakobsen åter till Reier att serva för Flere. Och SU lägger sig åt åter. Teitur Andersson slår nu i blocken ut. 15-14 till SU. Som narskast att vinna för FM-finalerna. Det är åter vi Tveimon Setton. Vinner på detta sättet. Så här var det kan man säga. Är ju hånden av steget nu. Det är Roy Hense. Labra på i blocken, men Teitur klarar det här. Det är det. Teitur Andersson styrer av bollen i golvet. SJ8 vid Tveimon Stion nu. 16-14. Inge-Ole Jakobsen säger för SJ. Kommer Roy Hense. Och släder golvet. Attor extra månen. 15-16. Jonar och servar för Flere. Det är lite tatt att ned någon, men det är fantastiskt inte. Rasmus Potts brukar bara ända på honom. Och foten av andra bollen och spel. Jim så SOE. Teitur knallar till och spalt en seriegåendest och han blir vid. Teitur Andersson kommer högt upp. Snärbollen harst i golvet. 16-15 till SOE. Flere blir runt timeout. Flere tager timeout og står 15-16. Alltså SOE 8 vi Tveimon Stion 16-15. Olav Jensen ständer klarar. Jag ser man löte domarna skulle lycka få bollar och så vidare på plats. Så fyra rätt Lars, domarna i Huvudbruksland. Olav Jensen. Gå serva.
Roy Hense. Ska se domaren han inne eller ut. Han är inne. Han är inne. 16-16. Ett stia mål. Klämmen det Saxen, ser vi. Det blir stångt till mot så det Olav Jensen. Som ni ser Andersson han vill blocka över. Sonny Petersen ständer här. Jag liker Seichan. Klämmen det Saxen efter. Tajt Andersson. Trots sig mot oss ner. Så det går Hense. Tajt Andersson slår väl. Och han får ut Laskvarnar. SU Jatrata. Arjan Seichan. Tajt Andersson server. Och så från honom. Så Rasmus Potts. Vi ser Andersson ställer nu i platsen och ut. Nu i chans Seichan Leslie. Tajt Andersson server efter. Rasmus Potts. Aldrig räcker i platsen av en där Geran. Nu i chans Arjan, Axti Amoni, alltså SJ8 vid Eino. Det är 3 sättet. Det kan bli avgörande. Två SJ har vunnit 2 första. 25-22, 25-16. Roy Hense jag säger för fler nu. Oskar Hälls över blockar över med bättre för ut. 20 Arjan Leslie. Och efter timeout, fler vi om den. Leifet till Ronaldo slår han ner. Arjan 20. Rajko Petrovic här för SJ. Som fler. Han får net 21-18 till SJ som nu verkligen närskast att vinna 4 FM-finalerna. 21-18, Rajko Petrovic. Och att det strides fler i småtten. Och han får ut 22-18 till SJ. Rajko Petrovic efter. Så nu Joel Petersen är ute i andra bulten. Nu i chans 2, 3 stiga månader. Och nu ska fler alltså till att Sannas här nästa gör det här om det skulle välja Sverige efter. Så nu Joel Petersen är servan. Stånd går till mot han vilket tackar ner någon kan där till vi. Där är Bruksla och tekniska filer emot SOI. Då man ser att det är inne med en net manien. 22-22. Still lever den. Sonny Joel Petersen. Han fjärrar akkurat i rum och så kan fler outgörande där. Johan Arne, Elisol Vang, ställer klar här. 21-22, bara extra bon. Fler och tidsje, 3 Adria. Här är han sen räppen. Sonny Joel Petersen. Men det ska ganska skall till. Och Rajko Petrovic blir om timeout.
Men det här blir inte givet och jag tycker att Michelin går här och så kan se domarna kan se alltid att Reiko var senare att be om att det är timeout så ja, det här stäcker det någon och Sunil Petersen ska serva om åter 21-22 SJ8 vid Heinon Sunil servar nu och SJ står just där men Nils-Erik Andersson kommer där och slärar nu i blocken och ut 23-21 till SJ. Så droppar Reiko Petrovic så ett timeout. Oskar och här Alstovo servar för SJ. Fler. Fjattlar väl till mot 3 av Jan Peter Stankon. Han får ut allt ja, han får akkurat ut. Att det är ett steg mot 22-23. Rasmus Potts serva och nu skulle servarna bara sitta. Full serva från honom, Jan Peter tek mot det. Olav Jensen här var det. Inte Olle slår hantan, kan så fler för de färdre sån. Det är alltid där gärna. Att vi tror för en rum. Så att det är så Olav här var. Det ser det knalla till. Set och matchbultar till SJ 2. Toyota 24-22. Nils-Erik Andersson servar för SJ. Så tror bara outgöra nu. Att den tar emot ner. Det har vi högt vidare vi ska få antan i rum. Där ger han så att fingersläge. SJ kan outgöra nu. Det kommer tighter. Allt har varit blockat över. Bollen för ut. SJ vinner 25-22. Och här vi 2-0. Nej, 3-0. Dessa förra FM-finalerna. 25-22. 25-16. 25-22. Vi bara säga det här är så rotteliga uppeborre. Ampersvägna allt är nästan inte helt från början. Det var det ganska fler som spelade sin bet. Men alltid följande en liten Örda var kommit igång. Man inte ser flå på spelet i början. Jag första sättet med Sujan vakna i servingar. Och det här var Ulle Torp först så fler nära tror jag att vill jag göra några vettar. Så samförande här från SOI och i Fyrro FM-finalen vinnarna 3-0, 25-22, 25-16 och 25-22. Stundens natur till Mats System Leijaren, klockan 15.30. Finalen, klockan 16.